Mitt namn är Ivan Apanje, även känd som Borås Legend. Jag är världsmästare i FIFA och jag ska lära dig hur du ska bli en bättre FIFA-spelare och hur just du ska ha chansen att vinna i Allsvenskan. I FIFA är det väldigt viktigt att ha ett bra passningsspel, att kunna luckra upp motståndarens försvaret och på så sätt kunna skapa chanser. Nu ska jag visa lite olika passningstekniker. Den vanligaste passningen och den absolut viktigaste är A-passningen, vilket är en enkel kortpassning. På så sätt kan man bara passa runt bollen enkelt, hålla den inom laget och låta motståndarna jobba. Passa med A, ju längre du trycker desto längre går bollen och glöm inte att styra med vänster spak vart du vill ha passningen. Där har vi en fin passning. Så det är kort, kort. Det går inte alltid att slå en kortpassning. Ibland kan det vara för tajt och för rörigt. Och då kan det vara väldigt bra att använda sig av en crossboll och vända spelet. En crossboll slår du med X. Det här är samma sak, precis samma princip. Du väljer kraft och väljer riktning med vänster spak. Och på så sätt kan du vända spelet och skapa nya ytor. Till sist har vi den avgörande passningen och det är den passningen man slår när man vet att du kommer få en målchans. Och den passningen slår du med Y-knappen och det är alltså en genomskärare. Så kom ihåg, för att bli en bra spelare i Allsvenskan krävs det att du ska kunna bemästra tre typer av passningar. Den vanliga markpassningen med A, crossbollen med X och den avgörande genomskäran med Y. Lycka till!